Hej, ni hao, konnichiwa, namaste. Välkommen till julkalender 2017 med Pradip. Alltså jag. Utan att ta så mycket tid av er så vill jag gå till utmaning nummer 4, eller lucka nummer 4. Och så här är det. Det enda ni ska göra är att ni tar en flaska, fyller den på med lite vatten säkert, och sen så ska ni göra lite så här. Den skulle sitta där. Jag visar även från det här vinkeln för er som inte förstod det. Så det ni ska göra är att ni ska en butterflip. Alltså ni ska göra en butterflip, den snyggaste butterflip som ni någonsin kan, någonsin har kunnat. Och kom ihåg, efter ni har gjort det, efter ni har filmat det, så lägg upp det på Instagram och hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Eller så kan ni lägga upp den här på YouTube också. Och sen så tar ni den här länken som er video är på och kommenterar till den här videon i kommentarsfältet där ni är det alltså. Ja, det var allt. Vi ses snart igen.